Tips från coachen här med Kristoffer Appelqvist. Kristoffer, ja. Ett par vill döpa sitt barn till Q. Till Q? Q, bokstaven Q. Men myndigheterna tvekar. Vad tycker du att det här är bra? Får ett barn heta Q? Q kan man väl heta om man inte heter Ken i andra namn. Men... Nej, men allvarligt, det är väl sånt här. Det är väl intressant. Tycker du att man får heta en bokstav bara? Alltså det är väl att det är ett udda namn. Det är väl mer det. Och det är klart, bor man på Södermalm kanske och föräldrarna är i 50-årsåldern. När barnet föds så har Pippi gula gympadojor och cyklar runt på så att trasig cykel och spelar indie-pop-band liksom, och jobbar med reklam. Då kanske det passar rätt bra liksom. Jävlar vilka lavetter. Nej, men då kanske det passar rätt bra att barnet heter liksom Simba eller Dill eller Fänkål eller sånt som de heter där liksom. Men om barnet ska växa upp i liksom det heterosexuella Sverige utanför Regina Lunds postnummerområde, så kanske det skulle heta ett människonamn istället. Ja. Tänker jag. Hörru du, Q är ju annars ganska lätt att komma ihåg och sådär. Kan man tänka sig att folk opponerar sig för att de ska det? Att det är konstigt att opponera sig mot ett namn som Q? Ja, det finns mycket. Jag har gått och sparkat i de torra löven på Katarina Barngata många gång. En blå gitarr i min hand. Ja. Bakfull. Vad har det här med? Bakfull och skägg med Bayern halsduk och jag vet inte. När min grabb kom för att gudarna ville den, så lät jag Liljanskogen döpa honom. Okej. Okay. Så att till Liljan. Nej men vi la grabben och drog ett F-majsjö bland. Ja. Var sitt upp i träden, fröken svår, och vänta på att det blir vår. Ropa imorgon i min famn, så ska Liljanskogen ge ett namn. Oj! Ja. Ja, men det var... Imponerande. Ja, nej, men... Jag har skrivit en bit om det där. Skulle du kunna tänka dig att döpa ditt barn till en bokstavbarn? Ja, jag skulle kunna döpa barnet till F-majsjö. F-maj 7. Nej, ett jävligt härligt riff. Ja, det är det ju, men det är ju inget namn. Jag tänker med döpa barnet till Humlegården, till Hammarbyhöjden, till Gröna linjen i soluppgång. Jag tänker mig att döpa barnet till Rostig cykel, Gammalt gyckel och inget tjafs. Men du, vilka fler namn bör förbjudas då? Ja, det är... Finns det några namn som du... Du känner som att det inte kommer att skada. Nu. Ja. Vadå? Bengt. Bengt. Nej, ingen Bengt. Ingen ska heta Bengt. Ingen Bengt. Bara gå ut bara. Bengt. Tyst. Ingen Bengt. Ingen som heter Bengt. Ingen Bengt. Lars. Ingen Lars. Lars. Ingen Lars. Ingen Lars. Hallå, är Lars där? Lars, ingen Lars. Förbjud Lars, förbjud Bengt, förbjud Claes. Och vi förbjöd Claes och gick in på en affär bara, alla som heter Claes upp här. Tyst, ingen Claes. Men det känns som att du är ingen Bengt, ingen Claes, ingen Lars. Vi pratar om namn på barn och du pratar om sked. Ja, barn, jag har väl inga kids, vad fan. Jag bor under Västerbron, det är väl inga barn där. Jag har en chefer. Jag har väl inga kids. Nej, jag kan inte ha barn som ska bo med mig i soporna under Västerbron, det fattar du va? Ja, det fattar jag kanske, men om du, kan du svara på den här frågeställningen? Nej. Då? Nej, det blir ingen med det. Men vad tycker du om, förbjuda namn som barn som heter Q då? Och M Q och är väl ingen namn? Det är otydligen, alltså... Jag kan inte heta Q, eller det är ingen namn. Förslag på Jerry är ett namn. Jerry. Jeff, det är ett riktigt namn. Jeff är Kenta, inget... det är ett bra namn. Ja. Löken, laxen, riven, raspen, järnet, filen, bomben, Agneta, du... Monica. Det är riktiga namn. Det är riktiga men namn. Q är väl ingen jävla namn, eller? Du tycker inte det är riktigt namn? Va? Nej, okej, jag har förstått det alltså. Men kan du förklara varför det är så då? Eller, nej, jag vill vara i fred egentligen. Jag vill inte ha den här jävla... Jag kommer in under min bror. Jag lever ihop med chefen. Jag ligger... Vad heter chefen då? Chefen heter X. Det här med könsneutrala namn då?
Det pratas mycket om det, en könsneutrala namn som Kim och så vidare. Ja, det är roligt att ta upp det, för jag heter faktiskt både Lou och Robin i andra namn på riktigt, googla, och båda två är könsneutrala. Och det var ju fantastiskt, för så mycket stryk som det gav mig när jag gick i skolan har det ju blivit en underbar, liksom stark människa inne i mig, som i och för sig får nervösa sammanbrott och kissar på sig sömnen fast jag är 35 år, men ändå väldigt stark. Liksom. Okej, okay. Jag blev sagt stark. Det. Du har blivit stark på det alltså, men du... Samtidigt är det inte bra att bli slagen om man heter det. Ja, men det är bra faktiskt. Det blir du... som, man blir jävligt... Om jag säger att jag är stark. Ja, då menar jag inte, du vet, stark. Utan jag menar, du vet... Jättestark. Alltså, du vet... Ja. Ta sönder en tom plastflaska stark. Ja. Ja. Du vet, den där flaskan, den kan du inte... Hej! Hej! Kolla här! Det är så fattigt.